någon form av sovsalslösning. Vi går ju helt ifrån cellsystemet som vi normalt sett har haft och ska i så fall belägga många klienter i ett och samma utrymme. Ja, det är ju så illa så att, alltså att vi tittar på alternativa möjligheter på alla dess former för att kunna inhysa våra äktade. Framförallt är det risk med ökad friktion, med våld mellan klienter som vi ser ökar med en ökande beläggning. Och där måste personalen gå in och hantera de här situationerna och ibland måste man gå in och hantera dem med fysiskt våld. Det vi håller på med just nu i kriminalvården, det är att försöka krama vatten ur en sten. Hej onsdag, jag inledde med ett klipp från fångvården. Som att krama vatten ur en sten. Att försöka lösa överbelastningarna inom fångvården. Man har ett Mission Impossible skapat av politiker. Och den här överbelastningen är ju någonting som pågår fullkomligt hela tiden. Men samtidigt när man ser mainstream media då leka lite oförstående och fortsätta att försöka mörka verkligheten så blir det lite patetiskt. Ja, vi har ju bland annat SVT då intervjuade Jonas. Och när man lyssnar på intervjun, även om de blurrat både ansikte och förställt rösten, så är det ju ingen Jonas som sitter där och pratar. Och samtidigt använder då SVT en reporter med kraftig brytning så att man har in mångfalden här. Men man försöker ju hela tiden då täcka över att ge då den här killen som naturligtvis inte är född i Sverige ett svenskt namn för att det ska liksom ge en bild av att nej, men vi mår jättebra här och vi har inga problem med människor som har kommit hit och sådär va. Så det visar ju agendorna ganska tydligt. Varje dag. Och samtidigt tvingas man ju då rapportera att man gör ju den här Jonas intervjun då till ett offer. För det han skyller naturligtvis på att det är samhället som inte tar hand om honom och frivården inte funkar och det tar tid. Eget ansvar är ju någonting som man har sluppit om man har kommit till Sverige. Utan då är man ett offer och allting ska skötas av samhället. Eller också så, ni förstår. Men sen visar det sig då att återfallen från de här anstalterna är ju högre och högre och högre. Det är upp nära uppåt hälften av de återfall i brott. Det finns ingen fångvård och samtidigt så är det en kultur av kriminalitet som har kommit hit. Återigen påminnelse, Mats Löfving sa en gång här, den bortgångne, att vi har klaner som har kommit hit för att begå brott och uppfostra sina barn i kriminalitet. Det är inte så att svenskt samhälle då med sina lösa boliner ska kunna lösa det här åt dem. Men så länge man har ett samhälle som har anpassat sig till det här så kommer det fortsätta att vara katastrof. Sen rapporterar man naturligtvis i paritet med det här då att ohälsan, den psykiska ohälsan bland unga ökar enormt. Det står alltså 100 000 unga i kö som inte får komma in till BUP för det fattas resurser. Och medicineringen med antidepressiva har ökat med 190%. Och så det som är skrämmande när man lyssnar på inslaget, och det är fortfarande det här när man då så här, nej men vi vet inte riktigt orsaken till att det ökar så mycket. Nej, ni vet inte det. Jag tror att apan Ola hade begripit att står man samtidigt och rapporterar om att vi nu har 62 000 som är knutna till gängkriminaliteten som har splitts ut överallt. Ja, då kommer det att vara problem för de unga. Som jag har rapporterat och andra rapporterat så har ju våldtäkten ökat, skjutningarna, sprängningarna, allt våld. Otryggheten överhuvudtaget i skolor, hälften av lärarna blir misshandlade av elever. Men många lärare också som försöker ta tag i det här får sparken. För man vill uppenbarligen att det ska vara kaos i skolan. Men de unga får ju betala priset. Och för den här gränslösheten. För att det är de som blir måltavlen när de är ute. Och det är ju det som gör också att man då får de här siffrorna på ökningar. Och tar vi då och tittar på hur det ser ut i förskolan. Ja, då blir det en helt annan historia här också. Då får man ännu mer kunskap om varför Malmö har mörkat hederskultur
på förskolor. Vi kikar på det reportaget. Rapporter visar att det förekommer hedersförtryck på förskolor i Malmö, som att pojkar och flickor inte får leka eller sova tillsammans. Det beror bland annat på att det finns anställda som upprätthåller hedersnormer i förskolan, men också på att personalen inte vågar göra orosanmälningar kopplat till hedersförtryck. Ja, det blir ju en bild av att man har ju inte ställt krav. Man låter andra kulturer komma in och styra. Och man låter sin rädsla styra. Och när du har då föräldrar som besöker dig i hemmet som förskollärare, om du har försökt blanda pojkar och flickor under sovtider eller i lek istället för separera dem. Och sen har du anställda som supportar det här inifrån. Och naturligtvis så har man då också offentlighetsprincipen. Så att gör du en orosanmälan som förskolelärare, ja, då vet de vem du är och då får du hembesök. Och då har man valt att då som vanligt här i Sverige hålla tyst, låta problemet växa under den där stenen. Och naturligtvis drabbas ju ungarna här också. Där man har pojkar och flickor och man har pojkar som har lärt sig att flickor ska vara det mindre värt på något vis. Och så har du personal naturligtvis som driver på de här agendorna och säkert har kontakt med föräldrarna. Och så undrar man ju alla de här klankriminella också. Ja, deras barn ska ju gå på förskola också. Och det våldskapitalet vill du inte möta om du råkar försöka uppehålla någon svensk jämställdhet på en förskola. Då är det kört. Och här har vi då egentligen symbolen för hela politiken. Och varför det har blivit så här. Alla håller tyst. Alla är rädda. Och så undrar man fortfarande varför alla ungdomar då faller in i antidepressiva medel och inte får stöd och hjälp. Man har demonterat precis allt stöd, allt hjälp. Och så har man bara öst in människor som sluppit integreras och kunnat implementera sin kultur här i Sverige. Och sen med hot få människor att acceptera att deras kultur ska vara då över den kultur vi har här i Sverige. Jämställdhet och allt annat som vi har kämpat med sedan över 100 år. Nej, men vi tar hit och river det. Och det stämmer ju. Tar du hit folk från sådana länder så får du det landet här. Och det här är ganska fruktansvärt att se. Och någonstans så är det ju det att man kan inte bli kränkt utan sitt eget medgivande. Och det är det man har kört på här. Så tystnaden har fått tala och så har det här fått växa. Och samtidigt, vilka är det man skyller på? Ja, naturligtvis. Vilka skyller man polariseringarna på? Att vi har skapat vet vi och dem. Ja, på oss som försöker lyfta det här. Att det på den här förskolan är föräldrarna som skapar ett vi och dem och tvingar in sina regler. Det bryr man sig inte om, utan det är ju samhällets fel. Det är vårt fel. Och ser vi nu vidare i allt som händer så satt vi i Rings webb-tv här igår. Ringde Roger Richtoff in som ändå har suttit i försvarsdepartementet och är väldigt kunnig. Och man har ju varit ute nu också kritik mot det här NATO-ansökan. Och villkoren för NATO-tjänstgöring är oklar till exempel. Och samtidigt så är det forskare här som tycker att det är en naiv syn på den här säkerhetsgarantin. Alltså artikel 5 säger ju att varje land får själv bestämma om de vill gripa in och hjälpa till eller inte. NATO är inte en enhet som tillsammans gör det här, utan då ska var och en ändå, om det händer något, bestämma. Nej, jag har ingen lust den här gången. Och det är helt okej. Okay. Så det här med säkerhet och trygghet känns ju inte så bra, va? Och sen har vi den här frågan om amerikanska kärnvapen på svensk mark. Jag vågar nästan lova att de tar in det, för svensken kommer inte kunna kontrollera vad de har i sina plan eller sina stridsspetsar. Och bara att man är oklar i det kan ju få då fienden att anta, eftersom det inte är klarlagt, att det finns kärnvapen. Och vad använder de då vid eventuella händelser? Kärnvapen. Mot kärnvapen. Så att hela det här med att skapa otrygghet är ju någonting som bara matar på. Och som tack nu för den här NATO-inträdet så har ju naturligtvis kommer vi alla drabbas av hackerattacker.
Vi ska se hur långt det går nu. Nu har det varit rätt kraftfullt från Akira som man anklagar var en rysk grupp. Och att de då kommer att utsätta kommuner och allting för hackerattacker. Och här sitter den naiva svensken och tycker vi hade ju tillräckligt med säkerhet men de kommer igenom ändå. Ja. Så att vi har valt och inte fått vara med och välja heller. Jag menar just det här med folkomröstningar. 2003 var senast, alltså 21 år sedan. Då handlar det om EU och EU, alltså euron. Men sen dess så har det varit extremt stora massinvandring, inträde i NATO och andra frågor. Vi har inte fått vara med och rösta. De har kört över oss. Och sen sitter vi med svarte Petter i hand. Våra barn sitter med svarte Petter i hand. Medan politikerna naturligtvis lever sina liv. Och man oroar sig lite över att Ulf Kristersson, han verkar ha köpt massa gymutrustning hem för våra skattepengar. Ja, men det är ungefär också en symbolik för att de cashar in, kan skapa sina liv och samtidigt ska vi betala priset. Ska vi ha det så här? Nej, jag tycker inte det. Vi behöver ut på gator och torg och jag hoppas bondeupproren som har startat i Hörby sprider sig i hela landet. Men vi måste ju ut på gatorna också. Så bara boka in, det kommer mer info 13 april klockan 16 till Simparken Stockholm. Så kommer det vara en demo mot ljugmedia. Och som vanligt vill jag avsluta med att tacka er som stöttar och delar och sprider kunskap. Vi behöver göra det här jobbet tillsammans. Tack för att du har tittat. Ha en underbar vecka.